Idag ska vi titta på hur man enkelt knyter sina egna tafsar. Det är en sak som kan bli ganska dyrt i längden om man får mycket bottennapp och om tafsarna man köper inte håller måttet. Jag tycker att de tafsar som jag själv knyter är oftast betydligt bättre än de i järn eller liknande som man köper billigt på någon typ av butik som säljer dem billigt helt enkelt. Två material brukar jag oftast använda. Jag använder antingen titanium eller så använder jag fluorkarbon. Och idag ska vi titta på hur vi knyter tafsar med fluorkarbon. Det är exakt samma sätt. Bara det att fluorkarbon är ju lite mer lättsamt. Och billigare framförallt. Jag använder den här. Trilene Big Game från Berkeley. Fluorkarbon. 0,91. Kostar 150 kronor en sån här. Det är 68 meter som jag får. Det blir ganska många tafsar. Vi pratar alltså 120 plus tafsar om jag köper den här. Om man jämför då med titanium. Som man kan få ge 350 kronor för 4-5 meter om ens det. Så fluorkarbon är mycket billigare. Och jag som är lite snål av naturen, som vissa har märkt, föredrar då fluorkarbon. För jag är inte bara lite snål utan jag har en tendens till att få mycket bottennapp och kasta bort drag. Så är det. Det kommer ni få se på film sen. Helt enkelt. Så är det. Däremot där titanium är betydligt bättre att använda och som jag faktiskt använder. Det är när jag jörkar. Alltså när jag jörkfiskar. Och speciellt om jag vill ha lite rappare och styvare gången om man ska säga på betena. Då är titanium faktiskt bättre har jag märkt. Men fluorkarbon funkar alldeles utmärkt. Så idag så kommer vi knyta tafs med fluorkarbon. Men som sagt, sättet som jag knyter tafsar med fluorkarbon, det är exakt likadant när jag knyter det med titanium. Så vi börjar med att klippa av en liten bit. Jag brukar använda ungefär 40 cm när jag knyter mina tafsar. Jag är inte ett sån jättefan av jättelånga tafsar. Jag har aldrig varit med om en gädda som har rullat in sig så illa att tafs och lina har gått av. Däremot har jag varit med om att gäddor har rullat in sig i lina, absolut. Men över 1 meter eller liknande, det har jag liksom aldrig sett ett behov av. Så jag knyter mina runt 40 cm. Och beteslås som jag använder, hoppas vi att den här zoomar bra. Det är så kallade Stay-locks. Riggningen det är att ni ser, här går kroken, eller vad man ska säga, öglan genom en rund ögla och låser fast på nästa stålram, eller man ska säga. Vilket gör att de här sitter som berg. Det kan till och med ibland vara svårt att öppna upp dem när man ska byta drag. Men när man får till tekniken så är det inga problem. Sån använder jag. Stay-locks från BFT. I olika storlekar. Beroende på hur pass kraftiga beten, tafsmaterial och liknande som jag ska använda. Så. Man kommer även behöva ett lekande. Och där använder jag 6er helt enkelt. Där kan man också välja lite vilken storlek man vill ha beroende på tafsmaterial, vikt på beten och så vidare. Fråga i butik om ni känner er osäkra. Börjar med att knyta på beteslåsor då. Se om vi får bra zoom på det här. Där. Trä igenom självklart. Sen snurrar jag den här 3 varv runt linan. 1, 2, 3. Så. Ögla. Drar igenom. Där. Sen får jag tag i slut på linan. Börjar då åt. Kollar så att beteslåset verkligen är i botten av det här. Ibland så har den en tendens till att vilja vandra upp i de här öglorna som man har gjort. Så se till att den är i botten. Ta tag. Dra åt ordentligt.
Nu ska ni få se här. Det här är en viktig detalj som många missar och som jag inte har sett många ge tips på. Det är att draget kommer ju vara från beteslåset. Det är inte sådär så att gäddan hugger på den där lilla linstumpen som man drar i. Utan dragriktningen kommer ju komma från beteslåset. Så det sista jag behöver göra, det är att dra åt i den riktningen som draget kommer vara sen helt enkelt. Om ni kollar där på den där öglan så kommer något fantastiskt hända när jag drar. Pang! Såg ni det? Där gick alltså öglan ordentligt ner och kilade fast helt enkelt knuten riktigt ordentligt. Så dra i den riktning helt enkelt. Och det blir från beteslåset sett. Så sitter de här riktigt ordentligt. Är det så att man inte har dragit till den där öglan ordentligt, då är det lite slack. Och sen när man klipper den här linstumpen som är kvar, den vill man ju inte ha för lång liksom, så att den spretar runt och stör linan och det. Om det finns lite slack i den här öglan, då kommer den gå igenom och så kommer man tappa draget. När det blir säg att man får ett bottennapp eller en riktigt stor gädda. Och det är inte så kul. Så se till det. Att det sitter ordentligt. Så där. Där blir den. Sen upprepar jag samma sak med lekandet. Och här nu, det här är också en viktig detalj. Och ser ni nu, fast när jag drar som fan här, så sätts inte den där reglan riktigt ordentligt. Det måste dras i den längdriktning som draget kommer vara sen. Nu ska jag ta tag i den här leken och det här är jätteviktigt. Ta absolut inte med en tång över den här öglan. Då kommer ni skava på den och det är där linan kommer ligga sen. Och är det en skav metall, den kommer vara ganska vass. Det kommer leda till att linan skärs av. Så fatta tag i kroppen på lekandet. På det sättet. Sen fattar ni tag och kolla där nu på... Oj, där var vi. Kolla på knuten. Nu drar jag åt. Pang. Såg ni det? Det är magiskt nästan. Där sitter knuten ordentligt. Och sen kan jag klippa över ut slack. Och voilà. Färdiga tafsen. Redo att dra gädda. Följ med oss i fortsättningen. Vi kommer fortsätta lägga upp tips. Skriv gärna i kommentarerna om det är något speciellt ni behöver tips med. Så ska vi försöka hjälpa er på bästa sätt. Som alltid, skitfiske, ta hand om er. Så hörs vi!